Jag ska försöka hålla det här kortfattat eftersom intron är det svåraste jag vet att spela in. Särskilt när det är folk i närheten och så fort jag slår på kamera verkar ju folk flockas som flagor runt dret liksom. Det är torsdag, mitten på augusti, slutet på semestern, men högsommaren verkar ha gjort comeback i alla fall. Det är över 25 grader, så tänkte jag att idag passar väl jättebra med ett cykeläventyr. Ta det kortare, enklare slaget. Jag tänkte att jag skulle åka Alstern runt, där har jag gjort innan, och den är ungefär 3 mil den slingan. Och lättbackad cykel, inga panniers utan bara min sån här Zap Top Bag tror jag han heter, ifrån Atran Velo, svenskt märke i alla fall. Välkomna att sponsra. Nej, jag berättar väl mer längs vägen. Resan börjar alltså inne i Karlstad centrum typ vid Mariebergsvika. Och nu höll jag på att orientera mig ut ur stan för att finna den, eller komma fram till den landsväg som kommer ta mig runt Alstern. Eller ja, inte hela vägen runt. Den kommer ta mig runt den östra sida. Och på den västra sidan så kommer jag åka Klarälvsbanan ner. Så där, prick en mil in på resa har jag nu orienterat mig ut ur Karlstad. Och ska nu följa den här landsvägen på den östra sidan av Alstern. Jag åkte den här turen en gång innan och jag minns den som ganska naturskön. Så ja, 25 plus, klarblå himmel, semester, även om det är slutet på en. Ja, fina tider. Telleruds hembygdsgård. Och här har vi mig som puster ut i skuggan av den här infoskylten. Det är ganska varmt idag alltså. Jag kan väl göra som jag gjorde förra filmen. Från förra gången som jag åkte här. Där borta ser vi sjön Alstern. Och här har vi en karta över, inte Alstern, men Alsterdalen heter det tydligen. Då ser vi sjön här, jag kom här någonstans och så ska vi se då vart vi är. Vi är, där är vi.
ska fortsätta den här vägen runt. Och så utanför karta här så kommer Klarares bana ifrån norr. Så ligger det till. Verkligen fin Alsterdalen, som det tydligen heter då, på den östra sidan Alstern. Men vips är nu ute vid 62an. Och den här magin och idyllen är bruten. Då ska jag ta mig över vägen, eller rättare sagt under, för att leta mig fram till Klarälvsbana. Ja, här har vi Klarälvsbana då. Och repetition ska du ju aldrig. Klarälvsbana är en 9 mil lång för detta järnväg som nu är en asfalterad gångcykelväg. Så är det. Framme här vid min bänk och rastplats här längs Klarälvsbana, och så där borta kan jag faktiskt skymta Alstern. Jag är lite hungrig, men jag tror jag nöjer mig med kaffe och Snickers. Ska ändå bli hamburgare lite senare ikväll. Så ja, jag har med lite mat, men tanken var i för början var att det bara skulle bli kaffe idag. Så det, jag reser lätt idag. En sån har jag med utifallat. Nej, det blir nog bara Trangia kokt kaffe och Snickers. Vi kör på det. Så där, då var kafferepet avslutat och resa fortsätter hemåt mot Karlstad. Sådana här proffscyklister ute på Klarälvsbana. Sådana med strömlinjeformad hjälm, tights och så sätter i fartställning. Men alltså en annan är mer, vill du ha mer kaffe eller inte? Så där. Nästan exakt 3,5 mil senare. Så jag är tillbaka här. Ja, men det var väl en fin och trevlig tur det här. Det tycker jag i alla fall. Hoppas jag kunde förmedla det till er också.
Men tack för att ni var med på ännu en cykeläventyr. Vi ses snart igen. Men nu... Jag bakar mig om.